Överraskning på slutet, okej? Okay? Första stationen är där nere. Stånga där. Stånga där. Mål. Mål. Fyra killar där. Fyra killar där. Och där. Ja, vad tycker ni om hockeyskolan då? Kul. Kul? Okej. Okay. Vad var det roligast idag då? Leka. Leka? Vad har ni lekt för något då? Jaga. Jaga, okej. Okay.